quack. Dogge? Ja? Har vi vatten? Har vi varmt vatten? Nej. Det är bara det vanligt vatten just nu. Men lägg av! Se unge! Du! Vill du ha tuggummi? Nej, tack. Okej. Men... Åh! Kan vi ha? Va? Vill du ha cola? Här, cola smak. Vill du ha vanlig cola? Men inte det tomma! Ge mig en sån... Du har säkert skakat innan jag... Det är bra. Jävlar.